slag mot Mörby centrum. Det är tid för avgång. Se på dörrarna. Dörrarna stängs. Stensåsen.
Tunnelbana mot Norsborg samt till tvärbanan. Försök hålla avståndet till er medresenärer genom att sprida ut er i tåget. Tåg mot Mörby centrum. För det är tid för avgång. Se på dörrarna. Dörrarna stängs. Nästa, Finkenstam.